Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter, jag Figgen. Och det här är UFO, hej på UFO. Hej på dig, hej. Figgen. Jag och UFO satt och konverserade över en otroligt fin lunch. Och då kom UFO med, jag tror den revolutionerade idén, berätta UFO. Jag hade en dröm en gång. Jag vaknade upp mitt i natten, kallsvettig. Svetten rann. Och andra kroppsvätskor också, jag måste säga. Men det gjorde det inte alls det. Men då hade jag en dröm om att man skulle köpa 10 burgare på Donken, trycka ihop dem till en enda burgare och se hur det smakar. Mm. Det är dagens uppdrag. Och för att slutföra detta uppdrag så behöver vi någon typ av container där vi kan placera burgarna för att trycka ihop dem så mycket det går. För målet är nästan att äta dem med en tugga. Liksom. Nu har ju inte vi en sån här hydraulisk press. Nej, det har vi inte. Men vill du att vi ska skaffa en hydraulisk press, då gäller det att vi får in lite medlemmar här på kanalen som kan sponsra och så. Så köper vi en hydraulisk press. Ja. Bli medlem gärna om du är över 18. Det är från 19 spänn. Merch finns också i beskrivningen. Och har du inte lust eller så, då räcker det bara att tumma upp klippet så tutar igång. Hej då. Får inte upp dörren. Nu har vi köpt låda. Hej! Här är lådan! Den är typ transparent så vi ska se hur man trycker ihop den. Ja. Inte hur man trycker ihop den, utan börjarna som ska i. Och var ett lock också här. Ja. Så börjarna skulle liksom ligga staplade så här på den. Och sen kan man se igenom när köttsaften rinner ner, alla såser och så. Mm. Om man skulle kapa av här vid toppen kanske, vi får se. Och så då kommer man ju in med handen så man kan pressa ner skiten. På något vis. Vi får se hur det blir. Vi löser det. Ja. Vi är lösningsorienterade på den här kanalen. Precis. Mm. Löser det så, kärringen. Så sket i vasken och så åt hon upp allt. Nu ska vi gå in till Donken. Och gå in och svettas. Åh, oh, jäklar vad skönt var de öppna. Wow! Och så ska du parkera skit nära, gud. Och sen sa vi QP. Ja. Vi ska inte ta bort någonting på dem heller. Det ska vara så jävla mycket ost och skit som man hittar. McFeast, eller? Ja. Fan vad vanlig mack på dem. Ja, precis. Men smakar den något annat? Jag har ingen aning, jag har aldrig ätit den. Jag vet inte vad du tänker. För det som... för det som jag skulle... Fast den är jävligt sallad. Ja, men den har ju salsa i sig. Chicken tasty, något sånt där kanske. Ja, då har vi ett gäng hamburgare. Ja. Hela 10 stycken hamburgare. Det luktar så sjukt mycket Donken här. Ja. Nej, men rock and roll. Ja, det kör vi. Jag bälter på mig fortfarande. Jag kan ta båda påsarna. För du inte håller dem väldigt tungt så det ser ut som du håller vapenlåd där. Och så går Thomas filma slow motion sen när han filmar mot dig. Det ser ut mest som att jag skiter på mig faktiskt. Sitter vi här igen och undrar vad vi ska göra med våra liv. Ja, vad fan har vi på med? Alltså, vi måste ju skaffa mig ett jobb snart. Ja. Jag får inte trött i jobb. Jag leker med. Vad sa du, inte trött i jobb? Ingenting. Okay. Nu, gott folk, ska vi pressa börjare. Jag tänkte jag ställer mig upp. Så börjar vi ladda på den här lilla boxen. Så vi tänker att det är som ett magasin. Ja. Ja, exakt, så ja. Tänker jag också. Då vill vi bara börja. Här är en McVegan. Vi lägger den lite fint där. McFeast. Här står det bara juicy, det här är chicken. Åh, vad fin den var. Ja. Så där, jag måste nästan trycka ihop redan nu. Ja, exakt, men om du håller så laddar jag då. Ja. Det var en Cooper cheese. Mm. Och sen så har vi en klassisk cheeseburger. Ja. Alltså jag får pressa jättemycket. Här kommer du. Det är helt sjukt. Ser du vad fint det här är? Det här är liksom min dröm. Min dröm går i uppfyllelse, Fredrik. Fredrik, så. Fredrik, ja. Ja, det är det. Var det någon... Alltså, det här är jättefint! Air Max Selection. Jag vet fan inte vad det här är. Det här var lite kladdigare än de andra. Det går med. Ja, det går med. Och de håller ihop ganska bra ändå. Ja. Det där är väl en macko, eller? Kanske det. För den är salsa sås på den. Ja, kanske det. Klassiska Big Mac. Den blir svår att lägga på, tror jag.
look at me, I'm a professional. Han vet hur man trycker in saker. Nu måste vi nog trycka in lite här, tror jag. Ja. Du sitter och håller så och trycker från så här. Till att börja med. Horisontellt. Ja, exakt. Ja, det kan först en horisontell teknik. Ja, en, vi börjar. Och sen pressar du så. Ja. Och så håller du emot locket på nu. Och så det har vi här. Lock på. Lock på. Ja, jag håller emot här. Får jag ta en bild på det här först? Det ser så jävla fint ut. Nu har vi ju 8 börja här i. Men vi har 2 stycken kvar, så jag får plats med 2 stycken till, vilket är väldigt viktigt. Det måste vara alla. Ja. Då måste vi pressa, så nu måste vi göra första pressen. En förkompression. Nu är det förpressen, så vi har en platta här uppe och sen trycker han med en slev här. Jag tänkte att jag sitta i mitten på något sätt. Ja. Det går ganska bra. Det går fan bra det här. Ja. Jag ska se om jag släpper där. Ja. Ja, men det där blir bra. Och så öppnar vi upp här lite bara. Lock up. Om du håller så, ja. Ja, jag håller. Så. Ska se, då har vi en Max Selection till. En veggie. Ja, det är den här halloumi... Ah, titta där! ...historien, ja. Alltså, kommer vi kunna pressa ihop det här? Jag känner att det blir ett problem, men det här var ju min dröm. Och så... ja. Problemet till för att lösa. Det kommer gå bra, så jag håller här så länge. Så. Så. Och sen är det ner där, ja. Så. Och så tryck till nu. Ja, jag trycker. Så. Åh, oh, det är så bra då! Jävlar vad det är lök. Tryffellök på det. Jag är så lycklig! Är det lök? Jag är så lycklig, Thomas! Min dröm! Då har vi så 10 hamburgare. Nu jävlar kör vi! Nu är det tryck på riktigt här. Nu ska jag trycka på riktigt. Så, det sitter bra. Dagens avsnitt är också sponsrat av ingen mindre än UFO6M som kör Let's Play på svenska. Titta på mig! Toppenkul videos! På svenska! Minecraft. Hej! Okej, nu jävlar. Tryck! Ska du lägga kroppstyng på? Det kommer lite skit här. Det ser jättefint ut på sidan. Nej, fan, det måste. Kan du hålla med båda två? Ta på båda sidorna så här. Jämna uttrycket. Ja, så där ja. Så ja. Bra Figgen. Bra. Jag håller i här. Vänta. Åh jävlar vad det sprutar sås. Där tryck. Nej, inte fan, det här kommer inte gå. Nej, nu har du sönder dem. Det går nog inte mer så här, va? Vi behöver en hydraulisk presskott, folk. Bli medlem på kanalen. Säg till när jag känner botten. Det blir som en kebab där. Mm. Ja, det blir det. Ska vi se om vi kan få den att stå på en tallrik eller vad? Det vore det ultimata. Okej, så nu vänder vi. Åh, hej! Wow. Och så nu blir det som en köttfärslimpa. Åh, vad fint! Oh my god, vad fint det är! Oh, nu ramlar toppen här, så kan du hålla uppe där, ja. Om man håller dem där kanske. Oh, nice! Men ska jag säga att jag vet inte vad jag ska göra faktiskt. Det är något av det mest bizarra. Men det blir bra! Ja, det här är ju... Ska vi smaka underverket nu då? Ja, ska vi... Kebab-style, så. Fint! Det kan vara en tvåmanskebab, man måste vara två som... Här har du fin genomskärning alltså. Ja, den där du. Här är mannen shot. Vad fint. Jag är så lycklig. Hur gör man nu då? Jag vill ju smaka alla på en gång. Ja, om man tar lite av varje tänker jag så här. Jag vet inte ens vad fan jag har här på min tallrik. David har ju chansen att få i sig flera produkter samtidigt. Jag tar chansen, jag tar halva typ. Halloumi ger en väldigt fin struktur ändå. Nu fick jag ju typ 3-4 burgare på en gång. Mm. Och det smakar jävligt bra. Jag tror jag fick in något halloumi också där. Mm. Halloumi var väl ganska uppe i toppen. Ja, precis. Mm. Det blir lite, vad heter det, lott också. Man vet inte riktigt vad man får. Så får man smakas till och så kan man sitta med sina familj och vänner. Och så gissar man början liksom. Vad har jag fått för del? Så på julafton. Precis. En ny tradition. Mm-hmm. Hashtag Nya Sverige. Den första halvan var jättegod. Mm. Och nu ska jag prova andra halvan. Mm. Första delen var godare, mm. för den hade halloumi i sig. Mm. Nu blir det bara
Kött. En enda stor Big Mac. Ja. Osten ser väldigt suspekt ut. Det ser ut som kålgolmar det här. Det är kål, ser du så. Nej, vet du vad David? Nu kan man dolma. Ja, kära tittare, vad tyckte du om det här? Var det här en bra idé så tumma inte öppna upp klippet. Tack till UFO också som kom på idén. Glöm inte prenumerera, kommentera. Bli jättegärna medlem på kanalen så vi får den här hydrauliska pressen så vi kan göra en version 2 av den här. Det låter väl bra, eller hur? Nu David, ska vi gå vidare och göra en app. Ska kräkas kanske? Ja.